V64 Eskilstuna tisdag 23 mars 2021. Niklas Lindstedt heter jag och det här görs i samarbete med travstugan.se och Direktenryd Linköping. På atg.se/direktenryd hittar ni mig och mina duktiga kollegor som är spel till alla de stora streckspelen såsom V64. Jag spelar in det här under pågående V64 måndag från Färjestad, så jag har ingen aning än om det blir jackpot eller ej. Det har varit favoritbetonat än så länge, så händer ingenting i de två sista loppen så lutar det åt jackpot på 4 rätt i alla fall, som vi tar med oss till dagens omgång i sådana fall. Eskilstuna, vad ska vi ta med oss? Ja, det är kort upplopp och inresta spåren är inte så jättebra, så svårt för hästarna med bricka 1 att ta ledningen. Annars inget speciellt. Om vi då börjar i avdelning 1 så har vi 2140 meter volt över 2 volter och gränsen går vid 150 000 för att få stå på start. Jag tycker att inledningen är ett ganska så öppet lopp, faktiskt omgångens öppnaste, och jag har valt att sträcka på med många hästar här. Flera som kommer från årsdebuter eller knackiga insatser, och därav tycker jag det är svårt att sia om hur det här loppet faktiskt blir kört. Dessutom så är det flera hästar som är väldigt bortglömda på tidiga sträckan. Jag tror väl att det kommer ordna upp sig lite grann allt eftersom, men just nu så tycker jag det ser väldigt spelvärt ut i avdelning 1. Jag har valt att betala för 1 PS Felix, 2 Geronimo Am, 4 Patricia PC, 6 Someone Shift. Svante Eriksson tycker jag är spännande. Alla hans hästar är viktiga och passar just nu. Han har ju jättebra form på stallet. 0% just nu. Och från springspår Enjoys Elegance med Torbjörn Jansson tycker jag också man ska passa ganska tidigt. På 20 meters tillägg så är det 8 Monark Amok, 11 Åsens Aragon och 13 Alovable som jag tycker har bäst chans från 20 meters tillägg. Så börja med att sträcka på så många hästar som ni vill betala för i avdelning 1, så tror jag att det skulle kunna bli en smäll i inledningen. Avdelning 2 är också en ganska öppen historia. 2140 meter volt och gränsen går vid 80 000. Ganska så låg klass på det här loppet alltså. Och många hästar som aldrig har vunnit lopp i livet än så länge. Favorit just nu är 7 Charles Vane. Jag tror dock att 5 Viento kommer vara favorit när det här är klart. Båda platsar på mitt system. I övrigt så vill jag betala för 1 Nyxian. Tveksamt, men jag väljer ändå att plocka med 2 Yours to Keep. Örjan brukar kunna trolla till det mesta och kanske kan få hästen att fixa livets första seger. 3 Asterix SH, 5 Viento och 7 Charles Vane som jag tidigare nämnde, och även 6 Miss D. Kenneth Haugstad har ju bra snurr på sina hästar just nu och kör i flytet, så den ska vi också ha med. Kanske kan livets första seger komma här när man dessutom väljer att rycka skorna fram. Avdelning 3, då har vi ett storlopp, 1640 meter auto, och gränsen här går vid 245 000. Favorit just nu när jag spelar in är 3 Hera Sisu, och jag tycker att det är rätt favorit, men lite tveksam procent just nu, 48. Jag tror inte att de vinner det här loppet varannan gång som det körs, för det finns ganska så många spännande hästar bakom. 1 Gypsy de Chamant tycker jag är jättespännande, dock så är det ju ingen bra e-bricka 1, ingen bra för den här hästen, brukar vara ute på längre distanser, debut på kort distans nu, men styrkan har hon och skulle kunna vara en skräll till 6%. Jag tycker Petter Lundberg ofta kör bra skrällar, eller han kör på chans och ibland lyckas det och ibland inte. 3 Hera Sisu ska självklart med. 6 Stenhöken Cheri ska med också, och sen på bakspår vill jag betala för 2 skrällar. 9 Greta Görni och 10 Västerbo Vixen. Framförallt vill jag vurma lite för 10 Västerbo Vixen som har varit hårt betrodd flera gånger här och står okej inne på pengarna i det här loppet, men framförallt så är man helt bortglömd nu till 7%, var ju spelad till 60-65% på V64 för inte allt så länge sedan. Sen har det ju för sig efter det sett lite halvknaggligt ut, men det är alltid farligt som spelare att nonchalera och glömma hästarna för fort. Så 10 Västerbo Vixen tycker jag absolut man ska ha med för skrällletarna i avdelning 3.
Avdelning 4, nu är det dags att hitta lite spikar och jag väljer att hitta spik 1 i kallblodsloppet, 2140 meter volt, över 3 volter och så som jag väljer att se det här tycker jag att det ska vara en häst på banan och det är 7 Mons, Ulf Olsson i sulkin och det här, den här hästen tycker jag ska stå i en klass för sig. Vunnit hälften av livets starter hittills, gjort det jättebra. Stoltserar med flera segrar och mött tuffare gäng i Norge dessutom och kliver ner i klass ordentligt här. Det enda som jag tycker är lite tveksamt, eller tveksamt är det inte, men bricka 5 i volt är alltid lite knepigt. Däremot har den här hästen inte visat några direkta tendenser att galoppera tidigare, så det ska inte vara några bekymmer, men det är just om det blir trafikproblem. I övrigt så tror jag att man vinner det här loppet varannan gång som det körs, som hästen är spelad till just nu, 49%, och jag väljer att banka in spiken. Väljer man att gardera så tycker jag att det här loppet blir ganska så dyrt. Men om man ska plocka ett par hästar för att försöka fälla så tycker jag att 2 Järvsö Olof, 3 Perlebo och 12 Stilikar är de som jag väljer att betala för allra först bakom dessa. Men jag förordar som sagt spik på nummer 7 Mons som... ja, som jag nämnde, varit ute i tuffare gäng och dessutom besitter fartresurser som många av de andra hästarna inte har varit i närheten av hittills. Avdelning 5, då har vi en spårtrappa, 2640 meter auto och gränsen går vid 655 000. Här är jag lite sugen på att plocka andra spiken och det är från samma läge igen, bricka 7 som i tidigare avdelning, nummer 7 Ready Dock. Den här hästen har ingen jätterolig resultatrad, men däremot så är fler, eller bland annat diskningen på eller den oplacerade när han körde på Romme 27 februari i V75 är minst sagt tvivelaktig. Det skulle ha varit omstart. Ulf Olsson som hade spår invändigt med 4 Oxidizer som brakvann det loppet störde i startbilsmomentet när bilen släppte fältet, störde Ready Dock och därav blev det ingen syn. Innan dess så hade formen varit ganska så bra men har därefter haft lite problem med travet. Jag väljer dock att spika den här hästen eftersom jag tycker att han står så pass bra inne i loppet och tycker helt enkelt att han ska vara huvudet högre än sina konkurrenter. Det är en väldig skillnad att gå ut på V75 i klasserna och nu stå bra till i en spårtrappa om man jämför med till exempel häst nummer 1, Galileo Journey, som har 275 000 på kontot och Ready Dock 606. Dessutom så håller jag Galileo Journey från läget som den värsta motbudet, men jag tror inte riktigt att det är favorit på att man håller ut ledningen eftersom bricka 1 är dålig och därefter tycker jag att Ready Dock borde kunna köra sig till ledningen. Således så väljer jag att förorda spik. Om man väljer att gardera så tycker jag att det är framförallt ett Galileo Journey om man hittar ut eller håller upp ledningen, vilket jag håller som mindre troligt. 2 Chantis Dakiri och kanske 6 Gordon Miraz i första hand är de som utmanar. Avdelning 6, då har vi sprinterlopp, 1640 meter auto och gränsen här går vid 985 000. Jag har valt att betala för 4 hästar i avslutningen. 3 Up to Me har sett jättefin ut. Nu är det lite minus med att man har anmält med skor runt om. Men det kompenserar man med amerikansk sulky. Skulle man komma till ledningen här så tycker jag att den är jättetidig. 4 Cinco Jet, ganska så hårt betrodd. Det köper jag. Men däremot så såg den inte alls rolig ut på V75 senast. Hade jätteproblem och hängde aldrig med i tempot överhuvudtaget. 5 Gimme 10 går bara från en position och kör sig Klaus Ken till ledning så kan det räcka hela vägen. Skrällen i loppet till enbart 4% är nummer 11 Golden News som jag väljer att plocka med som fjärde streck och rensar i avslutningen. Det här är en riktig kanon och som jag tycker varit ute i jättetuffa lopp. Varvat monté och
sulky och sett jättebra ut hela tiden. Hans-Ove Sundberg plockade ut Sultan Norrgård på Grand Slam 75 i söndags, och vi kan väl enas om att det minst sagt var vältränat. Om vi ska gå över lite grann på vad Golden News har mött tidigare, så har den ju varit ute i november till exempel i bronsfinal. Mötte då kanoner som Farlander Am, Born Unicorn, Van Gogh ZS, Global Winner och så vidare och så vidare. Slog då bland annat Cargo Door, Rally Hans som går ut i silverdivisionen nu i helgen och så vidare. Således så har den här hästen mött mycket bättre hästar. Jag har ingen jättebra information om hur det är inför årsdebuten, men jag tycker att på tidiga spelet så väljer jag att varna kraftigt för den till enbart 4% just nu och barfota runt om på en gång. Så det var allt för mig, och så hörs vi igen inför V86 som kommer komma ut på tisdagskvällen. Stort lycka till med spelet och ha en bra tisdag. Hej då!